Andreas Sörsson, säsongen summeras och ni torskar med 5-0 mot Linköping, men ja, det kändes jobbigt där ute idag. Ja, men jag tycker vi krigar på bra. Det är liksom, vi fattar så mycket folk, vi har två J18-killar som kommer upp och gör det bra. Den ena blir tyvärr lite skadad där och får inte riktigt en chans. Men jag tycker alla krigar på bra och vi gör det vi... Alltså vi håller oss till vår gameplan och det rinner iväg lite där i andra perioden, men annars så tycker jag vi krigar på bra. Var det att ni var kort om folk som gjorde att det rann iväg lite? Ja, men det var så här mycket istid och nog inte vissa spelare har fått på hela säsongen. Så det är kul att spela med mycket istid liksom och visa upp sig. Men samtidigt var det rätt jobbigt att gå på så lite folk. Hur har det varit här sista tiden att spela på så kort om folk? Ja, men jag gillar ju att få mycket istid, så jag tycker det ändå är kul. Alltså, det är klart det är tråkigt när man fattas folk. Liksom, och, men vi har kommit samman som en grupp och vi lyckas hålla oss kvar som var målet. Liksom, och totalt sett så tycker jag ändå det är en helt okej säsong. Ja, när du summerade för egen del, hur känner du då? Det känns som att du har steppat upp längs hela vägen. Ja, nej, men det har väl blivit bättre och bättre. Liksom. Det var, gick väl lite sådär i början och sen så blev det bättre och bättre. Och som du säger, jag fick... Alltså det har känts bättre och bättre. Jag har fått med landslaget och spelat det bra där också. Så det, jag tycker ändå det har varit en helt okej säsong. Ja, vad säger du nu inför nästa säsong? Du är en av dem som har kontrakt inför nästa säsong. Ja, nej, men det är som sagt, vi höll oss kvar. Det var målet. Och sen, så nu gäller det att få ihop alla pusselbitarna till nästa säsong. Och sen får vi se vad som händer där. Ja, vad känner du inför lagbygget nästa säsong? Du kommer vara en ganska tongivande spelare även då. Ja, nej, men det är... Som sagt, jag hade hård press på mig den här säsongen och jag kom mycket för mig själv också. Liksom. Jag vill inte, som sagt, det är en okej säsong för mig, men det kunde varit mycket bättre. Och det är väl lite samma som hela laget. Jag tycker ändå vi har spelat bra hela säsongen, men ändå inte lyckats få de här vinsterna som vi ville ha. Och kunnat säkra platsen tidigare och ändå kunna vara med och slåss om slutspel. För jag tycker ändå vi har spelat helt okej hela säsongen. Och vi visar liksom i många matcher att vi kan vara med och kriga om en slutspelsplats. Så... Spetsa till lite till och sen så får vi se vad som händer. Sylvegården, han har mycket jobb framför sommaren här och sen så får vi se vad som händer när vi samlas igen. Seriespelet är slut, men Peter Popovic, assisterande kapten i Tre Kronor, han var här och kollade. Har du hört någonting angående att spela i vårens landskamper? Nej, jag har väl inte pratat någonting än så länge, men när jag har varit med så tycker jag... Jag fick chansen att spela offensivt där och tyckte jag tog chansen lite, så vi får se lite vad som säger här om de hör av sig, men jag gör de det så ska det bli kul att få med igen. Det kommer vara en månad till det blir match igen i så fall. Ja, men jag hade samma förra året och då hann jag åka till Bahamas och gifta mig innan vi samlades igen, så det var samma då, det var en månad innan vi samlades och fick vara med hela vägen, så jag tyckte ändå det kändes bra.